Ja, då har det blivit dags att gräva klart kräftdammen och jag har tagit hjälp av bonusgrabben. Han var ju snabb att degradera mig till dumperförare och tog ju själv över grävmaskinen, så jag får inte köra mycket alls längre. Men han gör det bra, så vi kör på några dagar för att se om det blir en damm. Ja, dammen fått stått i 2 dagar och det fyller definitivt på. Jag kan se en säkert en decimeterökning av vattennivån i alla fall. Vilket är jättebra. Mitt i dammen har vi den här förhöjningen som är jättehård. Vi rör inte på den med tandskopan, men jag ska försöka riva bort en del av den med kärlkroken i alla fall. Jag tänker att vi kan lämna lite i mitten, det spelar ingen roll. Det blir mer strandkant under vattenytan. Och lite nivåskillnader, det tror jag är bra för både växtligheten och kräfterna och djurlivet. Men vi ska riva bort en bit av den här i alla fall har jag tänkt. Vi ger oss på den med kärlkroken. Ny dag vid dammen och idag försöker vi återställa kanterna lite grann. Ja,
Ja, urgrävt och slänten börjar bli klar här. Det är lite släntjobb kvar på den här sidan här. Och sen har vi faktiskt hela bortre sidan kvar också. Men när dagen är slut så är nog det färdigt. Massorna, de har vi blivit av med här borta. Vi har fyllt ut en stor svacka i hagen här. Och delar av den har vi ju också planerat ut redan. Men vi har hälften kvar ungefär. Det här blev jättebra. Det var ju så ojämn mark här också. Och ett surhål som vi har fyllt igen. Så, då har vi planerat ut runt hela dammen. Klart. Och nu återstår det att så lite gräs. Och fylla på med sten i dammen. På botten. Här har vi tegelrör som jag tagit rätt på från när jag dränerar huset. Det här är gamla dräneringsrören. De återanvänder vi i dammen. Här har vi lite sten som är plockat från våran åker som ligger här bakom. Det här blir ju perfekt att ha botten på dammen. Lagom storlek. Några stora fina stenar kanske vi kan lägga på strandkanten. Det finns några riktiga bumlingar. De tar vi. Det här är blomsterängsfrön. Jag kommer inte ihåg om det var en 15, 20, 25 olika sorters blommor. Och det sprider jag ut här runt dammen. Jag har blandat upp det lite gräsfrö. Eller ganska mycket gräsfrö. Och så sprider jag ut de här blomfröna här också. Jag tänker att det kommer bli riktigt fint sen. Med blommor runt hela dammen. Och det är sådana blommor som ska bli kvar år efter år. Så man får, på hösten får jag slå ner det här med röjsåg eller lie. Så frör de av sig själva till nästa år igen. Det är planen i alla fall. Vi får väl se. Vi sprider ut i alla fall. Och så dammen fyller på också. Det blir mer och mer vatten varje dag. Jag hade tänkt att pumpa i vatten men jag ångrar mig. Jag låter den fylla på istället. Så får vi se hur det ser ut här om några veckor. Blommor hoppas vi på i alla fall. Här rinner det ju hela tiden. Det fyller långsamt på. Nu är det ju solsken idag. Men en regnig dag då kommer faktiskt ganska mycket vatten här. Det rinner på rätt bra. Och någon regnig dag blir det väl alltid varje sommar. Och här ska vi ha blommor. Jag har ingen aning om vad som kommer ta sig av det här, men vi testar. Så får vi se. Det kan bli fint. Här ska vi ha lite blommor. Så. Vi börjar tippa i lite sten också. Här har vi gjort ett stort stenröse. Det tänkte kräftorna. Vi får väl se. Vi får kasta ut dem lite längre sen. Nu vart det där. Tegelrör ska i. Tegelpannor. Jag tänker att det ska finnas några hundra gömslen i alla fall. Men jag tror att en sån här stenhög, när den betäcks med vatten, det måste vara perfekt åt kräftorna det här. Då var alla massorna från dammen utplanerade här. Och vi har fyllt upp den här stora svackan vi hade bakom maskinhallen. Jag tror det blev ungefär 70-75 last till slut som vi körde upp här. Nu återstår det bara att så i lite gräs här. Så kommer det att bli en snygg hagmark här igen.